Hamburger nu. Den är lite feg. Va? Tyst nu. Ja, sitter och tjattar. Det dör hon. Hon är redo. Kom, perfekta blicken. Nej, tar mig ner. Kom igen Alicia! Kom igen Alicia! Vad gör du? Du bara skrek. Du kan inte bara... Det är konstigt. Oj! Var det bara jag som inte ser vad som hände? Nej, klart flöt! Okej, Moa, du behöver inte öka. Nej, du kommer inte bara vara Alicia. Det är inga saker. Nej, jag Mm-hmm.